Hej och välkommen tillbaka. Det här är Nick Agriam igen. Jag ska gå igenom alla uppgifterna som finns i matte 2 av Holmströms matematikböcker. Och det här avsnittet handlar om rita linjen i är lika med kx plus n. Det viktigaste är att ni vet här handlar om k och m. Det är den som vi ska påpeka mycket här. Okej, ska vi prova det första exemplet då? Eller första uppgift. Så här kostnaden i kronor för Lisas hemfix beror på antalet timmar x enligt ekvationen y är lika med 280 plus 200x. Okej. Jag har sagt innan att vi har den här y är lika med kx adderat med m. Och då den första frågan är bestäm k och m. Det är k, om ni ser kanske, det är k är bredvid x hela tiden. Så det spelar ingen roll hur de ser ut. Det ska vara k är bredvid x. Så för att svara på a där nu då har vi bestämt k. Det här är den som är bredvid x är 200. Så är det 200. Man brukar skriva kronor per timme. B. Och sen det är vårt k. Förresten. Och sen m skulle vi skriva också. M är, har ingen x. Så vi ser här, 280 har ingen x. Så har vi 280 kronor. Okej. Hur stor är grundkostnaden? Det betyder att du betalar grundavgiften eller fasta avgiften. Så det är också m. Det är 280 kronor. Aha, kanske man behöver inte skriva enheterna i A. I B skriver man då. C, bestäm kostnaden per timme. Så kostnaden per timme är den som jag har skrivit här nu då. 200 kronor per timme. Som jag skulle kunna skriva här. Att K är 200 och M är 280. Utan enheterna. Och här skriver vi bara 280 kronor. Och sen 200 kronor per timme.